Vilka områden är i fokus i vår budgetmotion? Det är ganska klassiska frågor. Det är jobb, ekonomi och trygghet. Vi faktiskt säger att arbetslinjen ska gälla över hela linjen. Hela Sverige ska jobba, kallar vi den här motionen faktiskt. Att det är viktigt även för den som inte har ett arbete idag att veta att arbetslinjen gäller även för dem. Vi gör ganska kraftiga skattereformer i den här budgetmotionen, eller föreslår det. Vad innebär de för en, till exempel en busschaufför? Ja, vi såg ju under allianstiden hur bra det var med skattesänkningar. Det gav mycket pengar till välfärden. Därför har vi sagt att vi fortsätter med jobbskatteavdraget. Så för till exempel den busschauffören så kan det bli 500 kronor mer i plånboken varje månad. Den stora gruppen pensionärer är också i fokus i vår budgetmotion. Hur då? Pensionärerna har varit arga ganska länge för att de betalar högre skatt än vad löntagarna gör, och jag kan förstå det. Fast vi sänkte skatten 5 gånger så tycker man att det är orättvist. Vi jämnar nu ut den orättvisan och gör skattesänkningar även för vanliga pensionärer. Så gör vi ännu mer för de pensionärer som väljer att arbeta. Vi gör det billigare att både anställa en pensionär och också att man får lägre skatt. Avslutningsvis, vilka är de viktigaste budskapen i vår budget? Ja, det är att arbetslinjen gäller, och det gäller även för den som lever på någon form av ersättning eller bidrag. Men framförallt vill jag lyfta upp en annan sak som är viktig, och det är tryggheten. Vi sätter av pengar till 5 000 fler poliser. Av dem kommer 98 att hamna i Växjö. Det tycker jag är väldigt bra. Eller rättare sagt i Kronobergs län, men största delen i Växjö. Vi måste öka tryggheten. Man ska vara trygg när man går ut på gator och torg. Och det är en rejäl satsning vi gör. Vi ser dessutom till att poliserna ska få mer i lön.